Far i himmelen, vi tackar dig för att du har gett oss den längtan att få lära känna dig ännu mycket mer. Inte som en teori, inte som en ideologi, inte som en historisk person, utan som du verkligen är. Tack för att du har gett en helig ande bara för att vi ska få lära känna vem Fadern är. Och vi ber dig, Herre, att du ska öppna våra ögon så att vi får ljus över så mycket som möjligt, Herre. Därför det fyller våra hjärtan med det som Gud själv personligen är. Herre, välsigna oss var och en den här stunden i Jesu Kristi namn. Amen. Varmt välkomna till den sista samlingen på den här bibelveckan. Det är otroligt att vi är här. Alltså att det är sista gången på den här bibelveckan. Det var inte länge sedan tyckte jag som man såg fram emot det här och tänkte, när ska vi få dra iväg? Och nu ligger det nästan bakom. Men så är det. Vi säger också särskilt välkommen till dig som ser på det här i kanal 10 eller på DVD. Känn dig varmt välkommen till Eilat på det här årets bibelvecka, den sista samlingen. Men det är så här att redan nu så är nästa års bibelvecka färdigplanerad. Och den kommer att flyttas fram en vecka, så den börjar när vi åker hem idag. Så vet du det, och välkommen att få vara med. En sak om att skilja den bibelveckan ifrån den här. Och det är att vi vet ännu mer om det profetiska skeendet än vad vi vet idag. Därför att det går fort alltså. Utvecklingen går snabbt. Precis som Herren säger genom sin tjänare Johannes i Uppenbarelseboken. Att när Herren kommer så ska det gå snabbt. Se, jag kommer snart, står det. Och det ordet som ligger där i grunden, det betyder att skeendet eller händelseutvecklingen i samband med att Messias kommer tillbaka, den kommer att accelerera. Och det är ju precis den historia vi är inne i just nu. Vi ser liksom att på det tekniska området, på det politiska området, på det ekonomiska området alltså, så går det idag med en rasande hastighet. För inte så länge sedan så talar vi om många olika länder i världen. Sen talar vi om några världsdelar. Och idag så talar man bara om det globala samhället. Det är som en liten by alltihopa. Och vad vi kan, när vi läser det profetiska ordet idag, så kan vi ha vissa funderingar och tänka, vad menar de med det här? Sen behöver det bara gå ett halvår så känner man, ja, men det måste vara det här som Zakaria talar om eller Hesekiel nämner om. Därför är det intressant att få vara med. Så vi fortsätter nästa år där vi slutar nu. Och så får vi hem och läsa på. Följa med i nyheterna. Läsa det profetiska ordet. För det som Petrus han säger, att ju mörkare det blir, desto klarare lyser det profetiska ordet. Och det här är inte minst viktigt hemma i Sverige. Där man liksom har plockat bort hela det profetiska ordet i Gamla testamentet och säger att där finns det ingenting längre att hämta. Det har spelat ut. Det har upphört att gälla. Men du vet, Gud, han berörs inte utav det där. Guds namn är jag är. Och har Gud sagt någonting i sitt eget ord, då ser han till att det fullbordas. Intressant. Jag ska också bara säga en liten sak som jag aldrig brukar säga, men ändå ska göra det. Jag har nämligen fått mail hit ner till Israel. Och det gör mig nästan in till lite stolt, så att vår Herre han kommer att plocka bort det på ögonblicket, det vet jag. Det är ingen fara med det. Men för första gången i världshistorien så har jag fått mejl om vad man kan komma åt den här boken, Torsdagstankar. Och det tycker jag är ett mirakel. Så vi har några få böcker och några stycken här och sagt det här. Kan vi få ta med oss de här hem och betala hemma? Det går alldeles utomordentligt. Och du som ser det här nu på kanal 10 och skulle vara intresserad, den innehåller artiklar som jag har skrivit om Israel, om kristen tro,
Vad innebär det att få vara en kristen? Finns det något fundament överhuvudtaget? Eller är det som vi lär idag i Sverige att kristet är, det kan vara precis vad som helst? Nej, det finns ett fundament. Så är du intresserad av boken så kan du ringa 073-1596-200. Det var nog om det. Idag har vi kommit till slutet av Sakarja. Och när vi läser slutet av Sakarja, då ska vi ha i minnet att han levde 500 år före Kristus. Han hade ingen aning om det IT-samhälle som vi lever i. Utan han levde ju för en enda sak. Och det var återuppbyggandet av det serubabelska templet i Jerusalem på 500-talet före Kristus. Men samtidigt som han skriver det här så har han en framtidsprofetia om någonting som ska äga rum. Inte i samband med att man bygger templet. Inte i samband med att Jesus kommer till jorden. Inte i samband med att Jesus dör på korset eller uppstår igen. Utan det som sker i samband med att Messias ska komma tillbaka hit till jorden. Alltså han skriver i ett spann i tid av mer än 2500 år. Säg den utav oss som skulle kunna göra det här. Men en sak kan vi liksom vara övertygade om. Och det är vad Petrus skriver, att ingen profetia har kommit till genom människans vilja. Ingen. Inte i den här boken. Utan drivna av den heliga ande så skrev de vad Gud uppenbarade. Och därför skriver Sakarja både om det serubabelska templets byggnad för 500 år före Kristus. Men när han kommer fram till de sista kapitlerna, då skriver han om någonting helt annat. Ett annat tempel. Där telningen själv bygger detta tempel. Vi har stannat inför det innan. Och så är det Sakarja som på ett särskilt sätt beskriver Messias återkomst. I det 12:e kapitlet. Då talar Sakarja om de två saker som ska hända. Den ena saken som ska äga rum, det är den dom som ska gå över de hedna folken som har gjort illa mot Israel. De ska samlas ner i Josafats dal enligt Joel-profetian. Men lägg märke till hur Gud han säger det här. Både i Joel och i Sakarja så säger Herren, det är jag som samlar hedna folken till strid mot Jerusalem. För ibland tror vi att det är djävulen som håller på med alltihopa. Att det är han som har makten. Att det är han som håller på att vinna seger. Men du vet, djävulen kan ju inte vinna någon seger, för han har ju redan förlorat. Hans huvud är krossad. Och hans armé är avväpnad. Men ändå försöker han på allt sätt. Och därför säger Herren, framförallt i Joel 3 kapitlet, jag ska samla dem till strid i Josafats dal. Den ligger lite söder om Jerusalem. Och där ska då Herren hålla dom över hedna folken. Så det är den ena saken som ska äga rum. Den andra saken som ska äga rum, det är det som ska ske med det judiska folket. Nämligen att Herren ska utgjuta sin ande över det här folket. En nådens och en bönens ande. Och mitt i det här kaoset, när Gud går till rätta med hedna folken, så ska det judiska folket bli frälst. Eller också inte den här boken Guds ord. Om den här boken är Guds ord, då blir det så här. Och jag tror den här boken är sann. Så får liberalteologer i Sverige säga vad de vill. Och ersättningsteologer, de får pumpa på bäst de kan. Men de har redan avskedat hela gamla testamentet och sagt så här. Där finns det ingenting kvar som kan gå i uppfyllelse.
Det här har aldrig gått i uppfyllelse. Men det kommer att göra det. Den dagen när det judiska folket ska vara trängt på alla sidor och stå ute på Oljeberget, och Herren han kommer tillbaka. Och då står det så här. På den dagen, i det 12 kapitlets 9 vers. På den dagen, då ska jag bestämma mig för att utrota alla hedna folk som kommer mot Jerusalem. Men över Davids hus och över Jerusalems invånare ska jag utgjuta nådens och bönens ande, så att de ser upp till mig som de har genomborrat. Vilken stund, vet du. De ska se upp till honom som de har genomborrat. Och så ska hela Israel bli frälst. Det är ett fantastiskt framtidsperspektiv som Herren han målar ut. 500 år innan Jesus föddes. Vi går fram till det 13 kapitlet. Där säger Zakaria så här. På den dagen då ska Davids hus och Jerusalems invånare ha en öppen källa av rening från synd och orenhet. På den dagen ska det ske, säger Herren Sebaot, att jag ska utrota avgudarnas namn ur landet, så att man inte mer ska komma ihåg dem. Också profeterna och den orene anden ska jag ta bort ur landet. Och vet, när jag läser det här och jag tänker på vårt land Sverige, då känner jag vad många avgudar vi har släppt in i vårt land. Inte sant? Och vi skäms inte heller för det. Utan tvärtom så är det så att statsmakterna, de säger Sverige, det ska vara ett mångreligiöst land. Som om det vore en berömmelse att vi är det. Och när vi berömmer oss utav, eller när statsmakterna och våra religiösa ledare berömmer sig utav att vi är mångreligiösa, då händer två saker. Det ena, det är att i det offentliga rummet så får det inte förekomma nästan någonting som har med kristen tro att göra. Alltså, ved den präst som uttalar välsignelseorden över en skolklass som vill sluta i kyrkan. Eller som ens en gång vill sjunga en psalm. Ved den präst, eller rektor, eller lärare. Men samtidigt som det här sker så inför man på skolschemat yoga. Och säger så här att det där är bara en liten gymnastisk övning vi håller på med. Och så blundar man alltså fullständigt för att det är ett hinduiskt uttryckssätt. Som är en utav de, alltså en sån religiös markering av en hednisk religion. Och så öppnar vi för det in i hela skolvärlden. Vi har många sådana här uttryck som vi har i Sverige. Där hedna religionerna upphöjs. Men där den kristna tron bara trycks ner hela tiden. I Sverige är det så här. Att man får raljera hur mycket man vill. Över Kristus. Över Jesus. Över den kristna tron. Det är inga problem. Det är ingen som hamnar i fängelse för det. Men ved den som misstänkliggör islam i Sverige. Jag säger bara, ved den människan. Alltså, det har hänt någonting i det svenska kulturlivet. Det är liksom en total omvändelse av alltihopa. Att allt det som i hemländerna är en förbannelse, tror vi i Sverige är en välsignelse. Och allt det som är en välsignelse, det bojkottar vi. Det där kommer ju inte att gå förbi obemärkt. Någonting kommer ju att hända i det svenska livet. När vi liksom trycker ner det som är den kristna tron. Eller den judisk-kristna tron. Och så släpper vi fram
avgudar i alla dess olika skepnader. Och så tar vi bort och tror att det finns inte underströmmar utav demoniska makter. Alltså varför har vi fått de problemen i Sverige som vi har? Varför? Ja, det finns ingen religion som är neutral. Det finns inte en yogaövning som är neutral. Utan de är öppna liksom upp för makter till mänskligheten. Någonting händer. Och det är detta som Zakaria han tar upp här. När Herren säger att i samband med att Messias kommer tillbaka så ska det här finnas också i Israel. Men när Messias kommer tillbaka, då ska jag utrota avgudarnas namn ur landet. Och man ska inte mer komma ihåg den. Också profeterna och den orena anden ska jag ta bort. För det är ju detta det handlar om. Oavsett om det är Israel eller om det är hemma i Sverige. Och därför är det någonting som vi har orsakat ta till oss när vi läser det profetiska ordet. Det är inte bara om det som ska äga rum framöver. Utan det är den lösning som profeterna hela tiden tar upp. Och där Herren hela tiden säger det här. Men om ni omvänder er till mig, då ska jag komma er till mötes. Det är Zakaria. Vi går vidare. Vi har tidigare tittat på det 13 kapitlets 6 vers. Om såren vi har på händerna. Och profeten svarar, de har jag fått hemma hos mina vänner. Jag vill bara ta en liten sak här som jag tycker faktiskt den är ganska bra. Det där med att bli sårad, det är inte bara negativt. Alltså Gud han förmår att vända vad som helst så det gagnar hans syften. Gud han kan använda precis vad som helst. Och då är det så här med såren, vet du. Att om vi tar våra handflator. Eller vi lägger våra händer så här. Och så binder vi ihop händerna 14 dagar. Kan du inte ta händerna från varandra. Men efter 14 dagar så lossar vi på banden. Vet du vad som har hänt då? Nej. Du är fri. Du är fri. Ja, det har inte hänt någonting. Ingenting har hänt. Nej, så är det. Du kan gå hem och pröva. Ja. Men om du har ett sår där. Och du har ett sår där. Så det ena såret läggs emot det andra såret. Och så binder du ihop. 14 dagar. Och efter 14 dagar tar du bort bindningarna. Vet du vad som har hänt? Då har du vuxit ihop. Sår mot sår. Det växer ihop. Och det är därför det finns en sån underbar lärdom i att när dina sår läggs emot Jesus sår. Så resulterar det i en gemenskap som inga segersånger i världen kan skapa. När sår läggs mot sår. Och så är det också med kristna vänner, vet du. Att när den ena sårade människan möter en annan som är sårad. Och man inte odlar bitterhet och besvikelse. Men när sår läggs till sår. Så kan den djupaste gemenskap växa fram. För du vet, djävulen kan inte vinna slutstriden. Och den som vinner slutstriden, han har vunnit hela kriget. Han kan vinna en liten delseger, men han kan inte vinna slutstriden. Så är det, vet du. Så att istället för att använda sina sår och bli besviken och ha revanschlust och alltihopa det här. Det ger ingen seger. Men när du lägger ditt sår till Jesus sår. Då uppstår det som profeten talar om. Att i hans sår blir vi helade. Det är den andliga matematiken. Och det är den andliga gemenskapen.
Ibland möter jag ju människor som tror det här att den rikaste andliga gemenskapen, det måste väl vara när jag får komma in i en gemenskap där man bara talar om seger och framgång och lycka och det här. Och det är ju en väldigt stark ton i Sverige och i världen idag. Och för mig står det bara upp i halsen. Och jag känner, jag platsar inte i det där laget. Men när jag möter människor som är sårade och jag får lov att lägga mina sår till dem och växa ihop med dem, då händer det någonting, vet du. För djävulen kan aldrig segra. Han kan bara bereda mark för Kristus. Det är hans enda möjlighet idag. Och det vet han inte riktigt om. Han gör det ena misstaget efter det andra i tron att han ska segra. Men när vi inser vilka andliga principer som gäller och vilka andliga lagar som gäller, då är han den ständige förloraren. Han kan inte segra. Och därför, min vän, jag vet inte hur du har det. Men jag vill bara skicka det här med dig hem, vet du. Odla inte din besvikelse. Odla inte din bitterhet. Men se till att ditt sår hamnar på rätt plats. Så det växer samman med ett annat sår. Nämligen att i hans sår blir du helad. Och det är i den gemenskapen, när jag möter medkristna som också är sårad. Och vi får lov att dela den gemenskapen. Inte för att tala illa om andra, för det anstår inte en kristen. Men när jag får växa ihop i det, där har jag mina bästa vänner idag. Och när jag söker själavård, det är också en liten bit i det hela. När jag söker själavård, då går jag inte till den som bara talar om lycka och framgång och välgång och alltihopa. Jag vet, de där kan aldrig hjälpa mig. Utan jag söker mig till människor som har en erfarenhet utav vad de talar om. Det är sådana som är själavårdare. Och där är återigen, Jesus, han är hela tiden nyckeln till allt vad vi håller på med. Hela tiden. Och han är den store herden för oss allesammans. Och om honom står det så här. Därigenom att han har varit frestad i allting, lika som vi, så förstår han dig när du hamnar i den situationen. Och det är sådana själavårdare vi behöver i församlingen. Alltså jag tror det är bra med utbildning och det är bra med merit och alltihopa det här. Men du vet, det här läser man sig inte till på en högskola. Det handlar inte om att komma med ett akademiskt betyg eller någonting och säga nu har jag gått både A-kursen och B-kursen. Nu är jag färdig med det här. Det är erfarenheten, den personliga erfarenheten som gör oss till en fungerande församling av själavårdande karaktär. Det är detta Zakaria han talar om. I det 14 kapitlet, då kommer själva crescendot utav hela den profetiska boken. Och jag säger än en gång, lägg märke till att han säger, eller att han skriver det här för 2500 år sedan. Då säger han så här i det första verset. Se, Herrens dag kommer. Då ska man dela bytet ibland det. Och jag, Herren, jag ska samla alla hedna folk till strid mot Jerusalem. Och jag vill bara säga det här till dig och ta det hem till din församling. Må du inte vara med i den gruppen som ska vara med i uppfyllelsen utav det här. Där Herren säger, jag ska samla hedna folken till strid emot Jerusalem. Men i den fjärde versen kommer det. På den dagen ska han stå med sina fötter på Oljeberget mitt emot Jerusalem, österut. Och Oljeberget ska delas mitt i tu från öster till väster. Återigen, det är länge sedan han skrev det här. Det är väldigt länge sedan. Men han har mage att skriva
att Oljeberget ska delas från öster till väster. Han skriver inte från norr till söder, utan från öster till väster. Och det här är en sån här liten viktig markering. Därför att idag säger geologerna nere i Israel att Oljeberget kommer en dag att delas. Och orsaken enligt dem, det är att söder om Oljeberget så ligger världens djupaste punkt, det är Döda havet. Och norr om Oljeberget så ligger världens näst djupaste punkt, det är Judaöken. Döda havet är 400 meter under havsnivån. Och Judaöken är 200 meter under havsnivån. Och mellan de här två punkterna stiger Oljeberget upp. Och då säger geologerna idag, det är omöjligt att Oljeberget kommer att hålla i den dragkamp som står mellan de här två punkterna. Det kommer en dag att rämna. Och en dag när jag stod uppe på Oljeberget så såg jag några män som gick där uppe med någon väska. Så jag tyckte det här var lite intressant och kontaktade dem och säger, vad håller ni på med? Jag säger, vi är geologer. Ja, så var intressant. Ja, sa de då till mig, det är så här att idag så kan vi mäta en spricka i Oljeberget. Och den sprickan, den går från öster till väster. Och så säger de, det är omöjligt att Oljeberg kommer hålla ihop hur länge som helst. En dag kommer det att rämna. Vi vet inte när, men vi vet att det kommer att rämna. Då tyckte jag det var fantastiskt att jag som en liten grabb från Sverige kunde säga, jag vet när. För det står i den här boken. När Messias sätter sina fötter på Oljeberget, då är stunden inne. Då kommer Oljeberget att delas. Och då kommer vatten att frigöras. Och då säger Zakaria, det vi tidigare läste om i Hesekiel, att då kommer det att frigöras vatten i den åttonde versen. Det ska ske på den dagen att rinnande vatten ska utgå från Jerusalem. Den ena hälften mot östra havet och den andra hälften mot västra havet. Vilka hav är det här? Ja, det östra havet måste ju vara Döda havet. Och det västra havet, det måste vara Medelhavet. Och där kommer det bli en stor dal. Och idag mäter man sprickan på det, vet du. Hade det varit för några år sedan, så hade man inte kunnat se någon spricka. Men man kan inte se någon spricka. Men man mäter det med geologiska instrument. Och det judiska folket har ögonen på vad som händer uppe på Oljeberget. Men vi har kunnat läsa om det i 2500 år. Det håller på att hända någonting, vänner. Och allting som talar fram emot en enda sak. Nämligen detta att Messias, han ska komma tillbaka till det här folket. Vi går vidare. Vi ska inte ta allting som står där. Vi har varit inne på det lite grann tidigare. Men jag vill ändå peka på en liten sak som ska äga rum i samband med att Messias kommer tillbaka. I den 14:e versen står det i senare delen. Skatter ska samlas från alla hedna folk runt omkring. Guld, silver och kläder i stor mängd. Vad är det för någonting? Ja, det vet vi inte idag. Men vi vet det kanske på nästa bibelvecka. Vad det är. Men vi anar vad det är. Alltså guld och silver och skatter i stor mängd ska föras in i det här landet. Så står det. Om ni är intresserade att följa den här tanken så kan man gå hem och googla lite grann på det här. Och ta reda på hur mycket äger det judiska folket utav Sveriges bruttonationalförmögenhet. Alltså det är alltihopa. Det är skogar, fabriker, aktier, det är banker, det är rubbet. Men av hela Sveriges förmögenhet, hur många procent tillhör det judiska folket? Det är mellan 75 och 80%.
så skulle det judiska folket säga så här: tack ska ni ha i Sverige som tog hand om oss under andra världskriget. Men nu packar vi väskan och far hem. Det blev inte mycket pensionliv. Det skulle inte vara roligt att vara finansminister i Sverige. Och den procentsatsen enligt statistik, det är inte mina siffror, den är ungefär likadan över hela världen. Alltså judarna sitter på så ohyggligt mycket. Det som är intressant är att det kom ut en bok i fjol höstas som hette Sions vises protokoll. Den bygger på det här. Och den boken är inte helt lögn, för djävulen ljuger ju inte helt, va? Det värsta han gör, det är när han är så nära sanningen att det är bara små bagateller som skiljer honom åt. Då är han allra värst. Så det finns ett uns av sanning i den här. Jag har den hemma sedan många år tillbaka. Men den boken hävdar att judarna sitter i princip på hela världens förmögenhet. Alltså de stora bankerna i världen, vem är det som äger dem? Ja, det är judar. De stora företagen i Amerika, Tyskland, vem äger dem? Ja, det är judar. Alltså de sitter över hela världen. Herren har välsignat dem. Och han har välsignat Sverige genom dem. Och det är möjligt att det är detta som Zakaria säger, eller ser, när han säger att i stor mängd så ska skatt och guld, silver föras in i det här landet. Därför är det intressant. Och det här är ju en av orsakerna till att många människor får det svårt med det här folket. Alltså hur kunde det bli på det här sättet? Varför inte de som alla andra lite halvfattiga och halvskrala? Och hur kunde de bli så förmögna som de är? Wallenbergarna till exempel. Intressant. Bonnierkoncernen. Vi skulle kunna fortsätta att räkna hur länge som helst. Och det är såna här saker som också gör att det här folket drar på sig hedna folkets ilska och avundsjuka. Och då ska jag svara på en fråga som jag har fått här och jag bara vill nämna om. Och det är ett begrepp som man i Sverige använder som ett mantra. Och det är begreppet ockuperade områden. Vad är det för någonting? När vi hör i svenska massmedia om ockuperade områden, så verkar det som att hela Israel är ockuperat. Alltså Israel har ockuperat landet. Har ni hört begreppet? Nu är det ju inte vi i Sverige som avgör vad som är ockuperat och vad som inte är ockuperat. Det är inte Sveriges regering som avgör det. Och det är framförallt inte de som är antisionistiska som avgör vad som är ockuperat område. Utan de som avgör de här frågorna, det är en internationell domstol i Haag. Det är de som skriver ner, det är det här som gäller. Och skulle du ta reda på det här, och jag tror det finns i den här boken som vi visade häromdagen, där finns alla de här faktauppgifterna väldigt tydligt och klart. Och där säger man så här: ett ockuperat område, det är när ett land anfaller ett annat land och ockuperar ett område. Då är det ockuperat område. Men om det land som blir anfallet lyckas stå emot dem som anfaller och till och med driva dem tillbaka, och kanske till och med inta en del utav det landet som anföll dem, då är det landet eller det området inte ockuperat. För att göra det lite enklare. Och våra kära vänner från Norge, vad roligt att ni är med från Norge. Om Norge skulle få för sig
att angripa Sverige och känna det här. Vi ska lägga Göteborg och Västra Götaland under oss. Då har Norge ockuperat Västra Götaland. Inte sant? Men om nu göteborgarna känner så här att de härsknar till och de lyckas stå emot den här invasionen. Så de tränger tillbaka norrmännen. Men de stannar inte vid Svinesundsbron utan de går in i Norge och så tar de hela Oslo. Och hela det här huvudet som är där nere på, som alla människor vill åt. Är det då ockuperat utav svenskarna? Nej, det är det inte. Därför att ett ockuperat område är ett område som ett land anfaller ett annat. Det är bara det som är ockuperat. Så när vi talar om ockuperat område i Israel, då måste vi också kunna konstatera, när har Israel anfallit ett annat land och vilket land har de anfallit? Det är liksom kardinalfrågan. Vilket land har Israel anfallit och när? Och den som är ärlig och söker efter det här ska då finna att Israel har aldrig anfallit ett annat land. De har blivit anfallna. De har blivit anfallna utav Egypten i söder. De har blivit anfallna utav Jordanien i öster. De har blivit anfallna utav Syrien i norr. De har blivit anfallna utav Libanon i norr. Men genom en gudomlig omsorg, kraft, och hur vi vill uttrycka det, så har Israel lyckats stå emot och inte bli besegrade. Och när Egypten kom här på Yom Kippur, alltså på den heligaste av alla dagar, och bara väller in med sina stridsvagnar ifrån Egypten in här över Eilat. Och Israel lyckas stå emot och driva tillbaka dem. Och inte bara driva tillbaka dem, utan inta hela Sinai halvön. Och gick ända fram till Kairo. Och när de stod vid gränsen till Kairo, då först reagerar FN och säger, nu måste ni stanna Israel, annars tar de ju alltihopa. Inte sant? Då tog Israel, då behöll Israel Sinai halvön. Men den var ju inte ockuperad. För det var inte Israel som hade anfallit. Och så är det med alla de här områden som vi har i det här landet. Som Sveriges antisemitiska journalister ständigt matar oss med dessa ockuperade områden. Men enligt Haagkonventionen så finns de inte. Det är en svensk grunka. Och vi håller på att gå på den där. Det är ockuperade områden. Så när du hör det nästa gång. Ibland hamnar jag i väldiga debatter på. Jag har goda vänner som inte delar mina åsikter. Och en del av mina goda vänner. Vi är vänner på Facebook. Och i julas. Så du vet, då satt jag hemma vid. Vi var hemma i vårt hem och jag tänkte, ja, vi hade barn och barn. Barn hade det härligt på allt sätt. Men man kände det var något litet mer ville man fördriva tiden med. Så jag la ut en artikel på Facebook. Och du vet vilket liv. Jag tror det är en av de längsta trådarna som finns på Facebook. Och folk blev alldeles vansinniga. Vet du? Och den som hjälpte mig i försvaret, det var Irene Kärbrand. Så hon la ju ut sakliga artiklar här. Och det var ju bara som att slänga ved på brasan, det vet du. Och då en av dem som var mest aggressiv. Vi är goda vänner så det inte det var. Då sa jag till honom så här. Tala om för mig och tala om för världen. Och skriv det här på Facebook. Vad lägger du i ordet ockuperat område? Enligt internationella lagar. Han har fortfarande inte svarat på den.
Därför att han är så pass intellektuellt duktig, va? Så skulle han svara på den frågan enligt de internationella lagarna, då ramlar hela hans korthus samman, vet du. Så han väljer att tala illa om Israel. Han väljer liksom att gå emot Israel. Men när det gäller de här bitarna, vänner, så vi tycker inte bara en massa saker. Det finns lagar som är internationella. De är inte religiösa, utan de är internationella lagar. Och enligt dem finns det i det här landet inga ockuperade områden. Det andra området vi har i det här landet, det kallas för Västbanken. De sammanfaller ju lite grann i geografi, va? Ockuperade områden och Västbanken. Men inte helt och hållet. På Västbanken bor det idag både israeler och araber och palestinier. Och den ena tanken här nu, det är liksom att dela det här lilla landet och ge Västbanken till det palestinska folket. Enligt Osloavtalet. Men problemet med det är att de palestinska folken som då skulle hamna i det, och idag är israeliska medborgare, de har redan markerat, vi vill för inget pris i världen hamna under ett palestinskt styre. Då flyttar vi till Israel. Och många av dem är ju redan israeliska medborgare. Så att så enkelt är det ju inte som vi sitter hemma i Sverige och tycker att, ja men, kan man inte dela på det här så att båda ryms? Båda ryms idag i det här landet. Vi har ett land det handlar om, och det är Israel. Och båda ryms idag. Det enda som händer om man skulle göra en tvåstatslösning, det är att Abbas redan idag har sagt så här, att blir en tvåstatslösning så kommer inte en enda Israel att få bo kvar inom det palestinska området. Medan Netanyahu, som är premiärminister i Israel, säger, så länge Israel ansvarar för de här områden, då är vem som helst välkommen att bo där och vara medlem och vara medborgare i riket. Så att frågan är dödfödd. Det kommer att vara omöjligt. Och dessutom så gick nu Abbas ut och sa för ett par veckor sedan att vi kommer aldrig under några omständigheter att godkänna Israel och dess existens. Och att sätta sig till förhandlingsbordet och säga, nu ska vi skapa fred i det här området. Det är ju som tar djävulen i handen, vet du. Är det bara Sverige som talar om ockuperade områden? Det är det ju inte. Våra vänner i Norge talar ännu mer om det. Eller gjorde det så länge Stoltenberg var statsminister. Och det finns ju andra också. Naturligtvis finns det andra också, va? Ja, det finns, alltså, det finns ju antisemiter över hela vår värld. Och varför de är intresserade av det här lilla landet, det kan man ju fundera på. Men det finns över hela landet. Men i Sverige propagerar man för den här saken på ett sätt som få andra länder gör. Vad säger vi om de här som åker ner hit till Israel, som heter medvandrarna, heter det. Följeslagare. Och de låter ju lika trovärdiga som Chip to Gaza, kan man säga, va. Man ska bara veta om vad de är ute efter, va. Därför att när någon kommer till mig med en dold agenda, då blir jag misstänksam. Och tyvärr har vi ju så här hemma i Sverige att vi har de som kör med en dold agenda. Till exempel våra studieförbund, Bilda och Census, som är ju väldigt, ska vi säga att de är antisemitiska. Men alltså när de bjuder in till resor hit här till Israel, utan att tala illa om dem, för det här är ju vad de säger själva, då gör de ju inte sådana resor som vi gör. Utan de åker ju bara till arabiska områden och arabiska byar. Och de vill ju inte höra vittnesbörd om Jesus.
Utan då vill jag höra vittnesbörd om hur eländet det är för de arabiska folken. Så att de arabiska folken lever ju delvis på att kunna tala illa om situationen. De har ju fått väldigt mycket stryk för det här, va? Och förhoppningsvis kan de vrida det lite grann. Men deras, i grunden så ligger ju, de håller ju på nästan att bli uppätna av islam hemma i Sverige med deras kurslitteratur och så vidare. Så att jag är skeptisk till det där, va? Och det här innebär nu inte att vi är emot det palestinska folket. På inget enda sätt. Vi har två organisationer hemma i Sverige som är verksamma. Vi har tre organisationer i Sverige som är verksamma här. Den ena heter Shalom över Israel. Den andra heter Israels vän eller vänner. Och den tredje, det är Svenska kyrkan. Shalom över Israel och Israels vänner, de är väldigt noga med att hjälpa det palestinska folket lika väl som det judiska folket. De är väldigt noga med det här. Och Svenska kyrkan med biskopen i Växjö, han stöder en skola som ligger utanför Betlehem som heter Sira. Talar vi väl om Israel, talar vi inte illa om andra. Det är inte vår sak. Men jag åker ju, och jag har fått mycket stryk för det här. Och då säger de så här: varför åker du bara till de platser som du åker till? Ja, så jag, vi åker ju inte till Israel för att studera Israel. Det är inte min ambition. Vi åker till Israel för att vi vill bli styrkt i vår kristna tro. Det är min målsättning, alltså. Och då hamnar vi ju inte på det arabiska området. Utan då hamnar vi på de platser som finns i den här boken. Det är liksom min ambition i det hela. Det är där jag vill gå. Det är där jag vill se. Det är där jag ber Gud om att öppna mina ögon så jag får se ännu mer av det där. Men vi ser lite olika på det här. Intressant land. Det rymmer mycket. Och ändå har vi inte sett allt. Men när vi är här nere så är vi här för att lära känna vem Herren är. För det är det som den här boken talar om. Vem är han? Och då säger Herren, en dag så ska alla lära känna vem Herren är. Då behöver vi varken Jerusalem eller Eilat. För då ska han vara här. Men i väntan på det så är det är vår längtan. Vi är inte här nere i första hand för att stötta Israel. Och Israel är egentligen väldigt ointressant på ett sätt. Det som är intressant är den här boken. Men den här boken har liksom blivit ett med det här landet. Och därför så blir det här landet intressant. Den som rör vid er, enligt Zakaria 2:8, den rör vid min ögonsten. Den som välsignar er, den välsignar jag. Och därför vill jag vara här. Det har med Gud att göra. Det har inte med Israel att göra. Vi måste komma förbi. Vi måste få se längre. Vi måste få lyfta blicken. Därför att det har med Gud att göra. Inte med Israel. Fader i himmelen, vi tackar och lovar dig. För att du är en verklighet. Och vi vill tacka dig, Herre, för Zakaria som för så otroligt länge sedan skrev ner i detalj vad som ska äga rum i samband med att Messias kommer tillbaka. Herre, vi bara tackar dig för att det där är ingen ideologi. Det är inte någon dröm vi håller på med. Det här är ju verklighet. Det ska ske i det här landet. När Jesus sätter sina fötter på Oljeberget och när hela Israel ska bli frälst. Och när den heliga ande ska utgjutas över allt folk och över hela skapelsen, Herre. Vi tackar dig för att det här är på riktigt. Och i väntan på det, Herre, så bara ber vi dig att vi som är här den här stunden, vi får ha det gott med dig. För att lära känna vem du är. Och att du välsignar oss, Herre, på allt sätt. Om detta ber vi dig i Jesu Kristi namn. Amen. Amen. Det här vänder var sista samlingen på den här
bibelvecka nere i Sakarja. Och nu är vi ända framme vid den punkten när Messias kommer tillbaka, när han sätter sina fötter på Oljeberget. Och när han ska upprätta riket som det judiska folket längtar så intensivt efter. Det rike som fortfarande eller redan är verksamt. För när Paulus tar tag i den här tanken senare, då säger han så här: Guds rike, det är kraft. Och den kraften, den kan vi få ta emot. Den kan vi få leva av. Den kan vi få bäras utav. Och den kan du få utbedja dig där du sitter just nu och tittar på det. Vi önskar dig Guds rika välsignelse. Och välkommen med om du vill det. Men följ med vad som händer i det här landet. Läs det profetiska ordet. Koppla inte bort Gamla testamentet. Utan läs det här. För att om det var sant att Jesus sa till lärjungarna på vägen till Emmaus att han undervisade dem om allt vad som stod skrivet om honom, då gäller det också idag. Gud välsigne dig. Tack för att du har varit med. Och så möts vi.